Kristus är uppstånden. När vi läser ber Rosenkransen tillsammans så har jag noterat en liten egendomlighet. Det finns vissa som uttalar det här: Herren är med dig. Heliga Maria, Herren är med dig. Ja, det är fel på svenska. Man kan säga så, men det skulle vara ett syftningsfel egentligen. Därför att det skulle exkludera alla andra. Herren är bara med Maria. Det är klart att han var med Maria, men inte bara med Maria. För varför i så fall skulle prästen säga i mässan: Herren var med er? Du skulle inte kunna säga mer, för det är exklusivt för Maria. Så är det inte. Och prästen säger inte ens i mässan: Herren var med er. Nej, Herren var med er, för Herren är med alla människor. Det går inte att exkludera. Så jag hoppas att det blir en förändring på den punkten, hur vi uttalar Ave Maria-bön. Herren är med dig, heter det. Men sen är den stora frågan: är vi med honom? Är vi det? Apostlarna var med Herren, men det verkar inte så, för han fick efter uppståndelsen tillrättavisa dem. Varför går ni inte ut? Varför vittnar ni inte om mig? Varför gör ni ingenting? Varför tror ni så lite? Ja, hur stark är vår tro egentligen? Vågar vi vittna om Herren? Många gånger så frågar de: men hur ska jag vittna? Alla de är emot religionen, de är emot den kristna tron, de är emot kyrkan. Ja, folk är emot väldigt mycket. Även troende är emot väldigt mycket. Men det hindrar oss inte från att ta med oss Herren i vårt liv. Jag tror att jag brukar tipsa om att den vackraste vittnesbördet, åtminstone enligt mig, så är det när någon berättar om sina bekymmer eller någonting som de gör och så, att bara svara: jag ska be för dig. Eller om de har berättat om sin sjuke far eller mor: jag ska be för din pappa. Det avväpnar faktiskt människor när i ett sekulärt sammanhang, ett världsligt sammanhang, för människor öppnar sig ofta och berättar om sina hjärtefrågor, och du säger: jag ska be för dig. Och då kan också, inte bara det att du ber, det kanske kommer upp från att du är troende, de kanske inte visste det. Men att säga, för vissa frågar: ska jag ta upp Bibeln? Vad ska jag göra på min arbetsplats? Ska jag börja prata om Jesus och så? Nej, du ska ta det tillfället i akt när människor kommer och berättar om någonting som är svårt i deras liv. Jag ska be för dig. Jag tror att det är ett väldigt starkt vittnesbörd. Vi ska inte krångla till det. Vi ska bevisa: jag ber för dig för att Herren är med dig. Herren är med dig. Han är med oss alla. Ingen är uteslutna ur denna gemenskapen från Herren, oavsett om du tror på honom eller inte. Men jag måste bevisa att jag vill försöka vara med Herren. Det är väldigt viktigt. Jag måste få in honom i gemenskapen, i den mänskliga gemenskapen, genom att jag säger: jag ber för dig. Jag ska be för detta. Det är väldigt viktigt. Det står i dagens kollektbön: vänd blicken till ditt älskade folk. Han älskar oss verkligen. Det är ingen av oss som inte är älskad. Det står inte: vänd blicken till några av dina utvalda älskade. Nej, det står det inte. Kyrkan ber inte på det viset. Kyrkan är medveten om, och har varit i alla tider, att var och en är älskad. Men också att det är en process att var och en ska födas på nytt i dopet och bli klädd i odödlighet. Detta är vår stora rikedom, Guds kärlek, som inte låter någon, så att säga, försvinna. Ingen av oss kommer att försvinna. Jag hörde en egendomlig diskussion en gång
Och det var, ja, det var inte här i församlingen som tur var, men det var en person som sa, det var faktiskt bland mina släktingar, sa, skulle det inte vara skönt om vi bara försvann efter döden, inte blev någonting. Så det bara tog slut. Och jag sa, men tyvärr blir det inte så. Det kanske skulle vara skönt för många, men tyvärr blir det inte så. Vi är skapade till Guds avbild, inte för att någon av oss liknar honom, men därför att vi har fått odödligheten som gåva. Gud har det till natur. Och det är en hisnande tanke det här att någon eller något har funnits utan någon början. Det är en hisnande tanke. Men vi har en början genom skapelsen och vi har fått den här gåvan. Och det är klart, för vissa människor blir det en börda och veta att det kommer aldrig att ta slut att jag existerar. Men då måste vi ju göra det bästa av det. Om vi då är med Herren, verkligen är med honom, då har vi ju ingenting att frukta. Oavsett våra fel, alla gör fel. Och det säger aposteln Paulus. Alla har syndat och gått miste om Guds härlighet, allihopa. Så tro inte att du är någonting mer än någon annan, än du tycker att du är mer rättfärdig än någon annan. Nej, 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 säger Paulus. Alla har syndat. Så vi står på samma nivå allihopa. Men det blir olika sen hur vi förhåller oss till Herren. Där är det olika. Där är vi inte samma. Det är vissa som är mer med Herren än andra, även bland troende. Och det är ju som Paulus säger, en tävling. Det är som en tävling. Spring för att vinna loppet. Inte för att vi tävlar med varandra. Det gör vi inte. Jag tävlar med mig själv. Jag tävlar med mig själv. För att jag ser att jag verkligen ska klara av det. Denna ansträngning i tron. Som inte handlar om att springa på en löparbana eller någonting annat. Eller vara på ett gym. Nej, det är någonting helt annat. Att kärleken i mitt hjärta ska få växa allt mer och mer. Att den här kärleken och hängivenheten till Herren ska göra att jag kan slå ner allt det som är emot min gemenskap med Herren. Till exempel de som har väldigt häftig tumör, som jag. Ja, då får man arbeta på det. De som är griniga, de får jobba på det. De som är giriga får jobba på det. Ja, listan är hur lång som helst. Men att man verkligen är med Herren och då arbetar man på de sakerna. Och det är min livsuppgift för att jag inte ska gå miste om segerkransen som Paulus säger. Må Herren verkligen vara med oss på alla plan. Men också att vi är med honom. Det är där det gäller. Kristus är uppstånden.